Ja, jag snackar genom masken för att jag har blandat puck. Jag luktar som fan. Men vi ska prova lite nytt idag. Jag har köpt en lampa. Den ska jag visa. Jag ska prova att spruta. Vi kör halva utan lampa och halva med lampa. Så ska vi se om vi ser något vinna. Som sagt, det är ju första försök. Alltså, vi får se vad det är. Det är någonting som har skyddat in. Jag ska nog lite bra ändå. Vad gör jag? Jag sätter lite tajpeter här bak. Jag har gjort det här klart. Jag har båda kläderna på lite bättre glittet. Nu hade jag jävla tur att den passade. Jag har köpt den nu. Den andra glömde jag ut i kylen och i ett rum som var aluminiumskador och då slutade jag få grej. Så tar man den lite grann också. Så det är klart väldigt enkelt. Här har vi den. Vi tar den i istället. Jag har fått denna profil en gång i tiden. Man får ta det väldigt försiktigt när man ska ta sig. Så. När man hör det där lite testa av oss och man håller test av det där så får jag vad heter det? Faktor 20. Jag tror inte det ska vara betydelse precis där. Man får man vara lite lin om man eller någonting annat. Samma här, det var en övergängare på den hösten så att det var ingen sån mer utan jag fick själv söka upp den som passar. Och det är någon tur i stället va, så att jag får ta och spela med en tur. Vad skulle det vara att man kunde spela med en tur? Jag kommer inte ut med snurrar så här i detta läget. Han är lite trevlig hur det sägs så inte denna bara överheten. Nu när man har plast om. Då får man kanske bara sätta själva. Ja, jag vet inte. Vi får se. Vi kan ta inte med den här fan på vägen idag. Jag ska se om jag kan ordna så att jag kan spela en liten. Det är lite provisivt nu först och främst. Man tar inte heller att sitta så hårt. Så. Fördelen som jag ser detta är att man ser inte ficklampan för det. För att det ska inte störa mig när jag målar att jag stör så att den tar någon synvinkel. Utan det gör man inte. Men vi kan säga att man ska titta här så. Då börjar jag köra utan halva utan halva med. Jag är så nära jag vågar nu. Okay.
med i titta. Ja, det är ju bra med några filmer. Jag ser att jag löser liksom ovanför där jag målade. Så att jag har ändrat vinkeln på mitt plattjärn här. Va? Så att innan låg han emot här helt. Nu är det att jag får in fingret. Så att ni får följa med på lager nummer 2 också. Det sista lager som ska på nu. Så ska vi se hur han lyser. Va? Så det var ju bra med filmen. Men vi kör på. Såg på filmen att jag hade ju morskyddet på mig, för jag hade ju dum så jag var, så blandade jag ju primern innan jag började med detta, va? Så att jag kan inte vara utan morskydd där inne när jag har blandat primern. Det luktar så jävligt rent ut sagt, alltså. Det är direkt hälsovänligt också, så det ska man inte göra. Men vi kan ta lite här, det är väldigt enkelt här. Jag tar ju runt lite gladpack, va? Så att, och så ser det ut så här då, att jag har ju ett 2 mm plattjärn där. Sen har jag bara ett hål där så den passar på min spruta. Som ni såg där så gjorde vi bägge filmerna. Nu började jag fram lite så han var så. Det är kanske man ska prova att sätta han lite snett. Va? Så att inte han är direkt i sprutbilden. Va? Jag tror på sig, eftersom jag har så mycket ljus där inne, så kommer jag bara använda den typ när man gör i dörrgångar, när man kryper in i bilen och gör instrumentpaneler och sånt där. Det liksom kan vara svårt med ljuset, för jag har rätt så bra ljus inne där i det rummet där jag målar. Men för er som sitter i garage och sånt kan det ju vara alldeles klockrent att kunna... Ja, man ställer sig som man har ryggen emot och du vet, man kommer åt åt och kan se riktigt och så. Det kan ändå vara bra. Jag kommer nog, sa jag. Försök att lämna på sprutan hela tiden, för det kan också vara när man har målat en panel, va? Till exempel en sida på bilen, va? Så kan man tända den.
Och så kan man lysa över och kolla var är vi. Släcka ner och fortsätta. Lite fördel är här också att här är då en sova så du kan dimma han. Så den är väldigt lätt att vad heter det, stänga och släcka och så där dimma in om man vill ha lite svagare ljus. Och det är att han sitter bakom koppen, eller framför koppen sitter han. Så att den stör inte mig i synfältet när jag går och sprudar den och så. Så att, enkel lösning. Tror jag kommer fungera jättebra. Som sagt, ni kommer till få se mer när jag målar nu över sommaren. Så det blir inte så mycket. Det är mycket priming nu. Men det blir det inte sen. Vi går ju framåt. Nästa är ju slipgrund. Så då får jag nästan säga att vi har dem på sprutan hela tiden. Där jag känner när jag målar nu att det blir inte bra. Jag ser inte den vinkeln. Så kanske jag tänder han och zoomar in där. Så kommer jag inte använda den. Men för alla er amatörer ute, som jag, fast då kanske inte har det här förutsättningarna med mycket ljus, jag tror jag den är guld värd. Lycka till er ute med era målningar. Ha det bra. Så hörs vi längre fram. Hej då.